Närkom Stockholm, hur mår ni? Trevligt att höra, vad kul att se att ni är så många här. Ja, lite kan ni väl applådera åt er själva i alla fall, kom igen. Så ja. Kim heter jag. Och jag heter Debbie. Och vi representerar Cosplay SM. Alltså svenska mästerskapen i cosplay. Vi brukar ofta när vi har såna här tävlingar ha en lång förklaring om vad cosplay är och vad det innebär. Men jag tänker för en gångs skull säga att nu kommer vi inte göra det. De flesta här vet nog vad det handlar om. Jag vet att vi har lite föräldrar och sånt i publiken som kanske inte har det. Det är lugnt, ni kommer nog förstå när de går upp här. 9 stycken deltagare har vi. De kvalificerade sig till det här eventet under 2012. Antingen genom att de vann olika tävlingar. De blev framröstade av er som publik. Eller att de... Ja, var det sista? De blev utvalda av en speciell tidning som heter Cosplaygen. En internationell cosplaytidning som släpps varje en gång i kvartalet. Så om man är intresserad av cosplay, spana in den och skaffa er en prenumeration. Så, Debbie. Vad ser du fram emot idag? Vad är det vi kommer titta på? Ja, jag har nog aldrig sett så många stora vapen på samma ställe. Så att det finns fantastiska props. Jag är väldigt excited att få se. Det kommer bli väldigt häftigt. Det vi kommer titta på här är ju faktiskt otroligt detaljerade dräkter. Det som ligger bakom är ett enormt hantverksarbete och en dedikation till cosplay som är nästan omatchad i Sverige. Det är ju trots allt Sveriges elit vi har att göra med. Och det vi kommer titta på, eller inte vi utan våra domare som vi alldeles strax ska ta och presentera. Men det de kommer titta på är 3 olika kategorier. 3 olika saker som våra tävlande kommer att uppfylla. Det första är hantverk. Hur väl de faktiskt har gjort sin dräkt. Vad som ligger bakom, material de har valt, sömmar, fina grejer. Det här har de redan gjort. De har suttit och supergranskat dräkterna under gårdagen. Så det är redan klart. Inte så mycket för er kanske att titta på för att det är lite svårt att se. Eller vet inte, ni ser någon att jag har en kaffefläck här? Det kom tidigare idag. Oops. Det blir så ibland. Men man kör liksom. Men det syns liksom inte för att scen långt bort. Ungefär samma sak som med cosplay så det är fina detaljer. Det andra vi kommer kolla på som ni även kommer kunna se är det som vi kallar för karaktärspresentation. Det är alltså hur väl man framhäver den karaktären man är. Det handlar om att se ut som karaktären men även att agera som karaktären. Att visa att man förstår karaktären. Och det sista är, och det här är det som ni kommer kunna njuta av mest, hur cool ens scenshow faktiskt är. Och jag har kollat på genrepen och jag är mäkta imponerad. Jag kollade inte på genrepen för jag ville bli överraskad. Men jag hörde och det kommer bli ascoolt. Debbie, yes. Ska vi ta och presentera våra domare? Det tycker jag vi gör. Och i och med att du har fusklappen. Jag har fusklappen. Så kan du få göra det. Då kan jag börja. Till att börja med så har vi vår cosplayrepresentant Linnea Karlsson som vi skulle vilja in på scen. Du har din egen fanclub. Hur känns det? Känns helt okej. Fantastiskt. Helt okej, bara alltså. Inte mera. Ah. De är inte så coola fans kanske. Jag kan säga det för att jag vet vilka de är. Ja. Vem cosplayar du som idag? Jag cosplayar som Elsa från Frozen. Ja, tackar Linnea. Hon kommer få sätta sig här vid våra domarplats lite senare. Men vår nästa domare? Vår nästa domare heter Cedra Peklin. Jag tror att du har samma fanclub som Linnea. Hur känns det att vara här? Det är kul. Ja, det är ju kul. Det är kul. Du har varit representant för Sverige i en internationell tävling som heter Eurocosplay. Har du tagit med dig några gånger av vad du lärde dig där till den här bedömningen? Ja, lite grann faktiskt. Men, ja. Trevligt att höra. Du har kanske inte en jättecosplay på dig, men en söt liten hatt. Var kommer den ifrån? Det är en teamhatt från League of Legends. Det är världens mest populära spel just nu. Så det lär ju vara någon som gillar det. Tack Cedra. Sen så har vi även Anders Panza. Ni kan väl applådera. Fick inte han någon fanclub eller?
Anders, du är förutom jag den enda manliga personen inblandad i hela cosplay-SM. Det är förutom dig och mig bara kvinnliga domare och kvinnliga deltagare. Har det påverkat dig på något sätt? Nej, det tror jag inte. Bra. Du har en... Jag vet vem du cosplayer, för att jag är uppfödd på 90-talet och spelade spel då. Men det vet nog ingen annan. Vem cosplayer du? Gutter Slave från Outcast. Det är ett gammalt PC-spel. Skitcoolt. Ja, Debbie står här och ser alldeles förstummande ut. Jag undrar ifall hur bra du ser ut det där visiret. Jag ser alldeles utmärkt. Det är som ett par solglasögon. Jag kommer ta med dem här sen. Coolt. Så att du ser våra deltagare ordentligt. Mycket bra. En applåd för Anders. Sen så har vi även Cherry Koivula. Välkommen till scenen. Tack. Ja, kom igen. Se, ni kan showa och simma för några av dem, men det här, har ni sett hur söt hon är? Du blev inkallad lite nästan i sista sekund för att vara domare här och tackade ja. Hur har det känts att så här slängas in i den här tävlingen? Väldigt, väldigt omtumlande. Det var jättekul, men väldigt mycket vad händer nu och varför? Vi har försökt att vara tydliga, men... Vi tar på oss den, det var vårt fel. Jättekul att du är här. Ja, vad är du uppklädd som? Madame de Pompadour eller Renette Poisson från Doctor Who. Jag tror vi precis fick höra vilket den mest populära serien var. Tack för att du är här. And I'll be presenting our last judge. And I'll be taking this in English because it is our international jugs. Judge. Yeah. Judge. I said jugs. Well, maybe that too. Well. Well. Yeah. But she did have a lecture about how to make your boobs look bigger before. Exactly. Boobs and butts. So, yes, that's why. Yes. Yes. Anyway, she's known as Violet Cosplay and her name is Magdalena Kosmowski. All the way from Poland, give her a round warm of applause. Well, hello. Howdy to all of you here. You're here from Poland. How does it feel to be in Sweden? Cold, but not. That's not really, really different from our cold. But yours is more like gray. Have you learned any Swedish? You don't want to hear my Swedish. But I have this thing. It's like tak tak. Yeah. Comparison to Poland, have you seen any like cultural differences in how we do cosplay compared to the Polish competitions? Yeah, yours is like quicker. You just come in, like do-do-do-do, and you come out. And we have to stay on stage and all those kids. So it's like, it's too long. And yeah, you are so nice people. You're like all so kind. You're like bastards. But don't tell it to other people from Poland. So please don't do that. Well, the Polish people will murder you if you insult them. So we're very... Beat you up, that's for sure. We're very happy to have you here. And now all the judges, if you would take your places in your special seats. A big round of applause. Ja, du har fusklappen. Vad står det att vi ska prata om innan vi går vidare? Jag ska presentera domarna. Jag tror vi har pratat om någonting. Ja, det har vi. Ja. Då ska inte vi ta upp så mycket mer tid, förutom att vi ska ge lite tid för en assistent här att hjälpa till att göra scenen redo. Vi kommer nämligen att presentera våran första cosplayare i Cosplay-SM. En applåd för alla assistenter kan vi göra. Varje cosplayer har med sig en, vi har flera stycken här. Jag ger dem en stor applåd. Så. Ja. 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 Ska vi presentera den första? Det gör vi. För det tror jag nog funkar bra nu.
det är klart. Vår första deltagare i svenska cosplay SM är Anneli Andersson. Varm applåd. En stor applåd för Anneli Andersson. Spring inte iväg nu, spring inte iväg. Jättebra jobbat. Hur kändes det? Jag glömde bort allting jag skulle göra. Det är väldigt lätt att göra det. Det är en stor scen och jag har själv varit med om väldigt mycket scenskräck. Jag brukar själv så här skylla bort det på att jag var... Jag vet inte. Det finns en anledning till att jag har en fusklapp. Ja. Så, du har ju kallat in härifrån. Eller inte härifrån, hit. Det här är från Kultcon. Med din stora lugiga dräkt. Och det är ju väldigt annorlunda arbete att göra. Den var ju lite mer som en stor fursuit-aktig historia. Och det här är ju ett väldigt mycket mer detaljarbete. Hur har det känts att gå över från ett sånt arbete till ett sånt här? Inte så svårt, för jag har gjort kläder och sånt förut. Men det är väldigt mycket knappar och kedjor. Ja, jag kan se det. Det kanske inte syns väldigt på så där långt bort, som jag sa. Så har vi här 1000 små klappar och grejer. Väldigt fantastiskt arbete. Debbie, hade du någon... Ja, jag tänkte att du kunde berätta lite om din karaktär. Och varför valde du just honom att cosplaya som till cosplayen? Varför jag valde honom? För det första, jag visste inte vad jag skulle välja. Så jag la upp bilder på Facebook och så fick folk rösta. Och, bra idé. Ja, precis. Men... Ja, han är en combat-karaktär i spelet Castlevania Judgment. Och ja, han är från 10 000 år i framtiden och ska försöka hitta en krigare att slåss mot bossen. Och sen bara slåss. Ja, precis. Det låter ju riktigt ballt faktiskt. Jag vill tacka dig jättemycket för att du var här. En stor applåd för Anneli. Då ska vi ställa oss lite längre fram medan våra roddare gör plats på scen för våran andra cosplayare. Du har fusklappen. Ja. Vår nästa deltagare i Cosplay SM är Martina Edsman. Hon är här idag och cosplayar som Monk ifrån Diablo 3.
Vi gör plats. Yes. En stor applåd. Vi fortsätter applåderna för Martina Edsman. Du kan kliva fram här lite så låter vi dina roddare få lite plats. Du ser lite svettig ut. Hur kändes det att hoppa runt sådär? Jobbigt. Jag hör det. Otroligt arbete med den här dräkten. Jag tycker det är väldigt spännande. Du är ju den som har haft nästan längst tid på dig att göra någonting. Du kvalade ju redan maj 2012, väldigt länge sedan. När bestämde du dig för att göra just den här cosplayen? Det var faktiskt redan innan. Jag har haft det ända sedan jag spelade Diablo 3 för första gången, så jag ville göra den här dräkten. Förlåt, jag kan inte... Du kan hämta andan en stund, så kan Debbie förbereda nästa fråga istället. Ja, vi undrar ju lite vad du skulle säga att du är mest stolt över på din dräkt. Ja, det är korsetten som jag har gjort helt själv med broderier och allting. Så den tog väldigt lång tid. Här är återigen någonting som ni inte kanske ser på så långt avstånd. Men det här broderiarbetet är otroligt detaljerat. Är väldigt imponerande. Någonting annat som du så här... Jag ser att du har byggt otroligt mycket scenprops och sånt. Är det något det som du är väldigt stolt över? Nej, inte scenpropsen direkt. Men armor var första gången jag gjorde. Så det var kul att lära sig. Cosplay handlar ju väldigt mycket om utan att göra någonting nytt. Så jag tycker du har gjort ett otroligt bra arbete. Då tackar vi Martina Edsman. Yeah.
Ja, härnäst. Awesome. Nu så är det dags för förra årets vinnare, Josefin Tenjos Lurafoss. I am Norn, hunter of the wild, born of the free and rugged Sugar Peak Mountains. In the far north, my people fought our greatest enemy, Jormag, a dragon of frost and snow. The dragon broke our pride, but it did not break our spirit. In our last hour, we heard the voices of four of the spirits of the wild, Bear, Raven, Snow Leopard, Wolf. They called us south, away from certain annihilation. We founded the Great Lodge of Holbrook and claimed new hunting grounds. Some say we should not fight Jormag. I say the greatest risk is to wager nothing at all. One day, a hero will lead us home, and we will break the dragon's icy grip. Victory, like any prey, must be hunted. I trust my instincts, the voice of my soul, to guide the way. Like my ancestors before me, I seek glory. One day, I will take my place among the heroes of the North. The spirits of the wild whisper their secrets to my heart. I trust in fate and follow where instinct guides me, and it has never led me wrong. I am still untested, but already my deeds have earned me friendship and great respect. Each year, a great hunt is called in Holbrook. Only the best among us are invited to participate. With bravery and a little good fortune, I will collect trophies to prove my worth. Then I will drink and boast of my victories. I accept this challenge. I relish it. Come, danger. Come, adventure. In the lodges and halls of my people, fortune and the spirits will smile upon my legend. This is my story. En applåd när vi välkomnar henne tillbaka upp på scenen. Josefin Slorafoss! Du får inte glömma din intervju också. Du borde ha koll på det här vid det här laget. Nu så. Hej. Tja. Otroligt häftigt hantverk på dräkten. Coolt framträdande. Ett av mina favoritspel faktiskt. Varför valde du att göra just den här karaktären? Jag ville vara en get. Jag skulle inte säga att jag själv någonsin velat vara en get. Men cosplay handlar om att vara det man vill. Ja, du valde ju att göra just Warlock från Guild Wars 2. Nej, Necromancer, förlåt. Herregud. Det gjorde jag fel. Förlåt. Fake nerd. Norn Necromancer. Varför just det valet? Ja, men de är riktiga vikingar. De är coola. Och ja, jag gillar ju så här ben och sånt där. Så det var häftigt. Och så var det första sättet, så här tier-sättet som jag fick i spelet. Så att det var så här jättekult.
Så du valde alltså att cosplaya din egen karaktär, så att säga? Ja. Häftigt. Får man göra. Vi har inte sett mycket mer att fråga dig, utan vi vill bara utbringa en jättestor applåd för Josefin Slöfoss. Ja, då är vi framme vid vår fjärde deltagare i år. Ge en varm applåd till Frida Svanberg! En varm applåd för Frida Svanberg. Jag vill ju börja med att säga att den där slutpåsen gjorde du inte på genrepet. Hur gjorde du det där? Jag ville ge en liten överraskning, så det var surprise, surprise. Ja, typ för mig i alla fall. Jag måste säga, för vi måste ju kolla upp alla karaktärer som folk cosplayar för att se att de finns och är på riktigt och så. Och vi hade jättesvårt att hitta information om din karaktär. Vi hittade bara lite grann här och där. Du cosplayar ju Shiro ifrån en serie som heter Addekam. Skulle du kunna förklara... Det var någon där som visste vad det var. Jag har ingen aning. Skulle du kunna förklara lite mer om din karaktär? Vem är, vad är det du cosplayar? En väldigt lat paraplymakare som även är... liksom typ inte lönnmördare, men ja, han kan ju sina saker med knivar. Han har ihjäl massa folk helt enkelt. Ja, det låter trevligt. Fair enough, bra kombo. Ja, jag är ju lite nyfiken. Jag är ju den som brukar vara framme och dra och pilla på allas cosplays. Så jag är ju lite nyfiken på det här. För det fick jag höra att det är riktiga löv uppe på denna. Och hur gjorde du det? Ja, jag var ute en höstdag och samlade löv som var färgrika och sen så pressade jag dem och limmade fast dem. Mm. Det är jättehäftigt. Man behöver alltså inte alltid bara fejka sin cosplay, man kan göra den på riktigt. Mycket häftigt. En varm applåd för Frida Svanberg. Nu får du byta sida på fusklappen. Så, ja. Yes, jag är med. Ja. Nu så är det dags för Cecilia Frankenberg. Thank you.
sounds are all joining together to make even more powerful music. Yeah. Two forces are better than one. Right, Riku? Good. I was hoping this world was still here. But where are they? Oh! There! The best. En jättevarm applåd för Cecilia Frankenberg. Måste rätta till lite. Ja, du cosplayar som Sora från Kingdom Hearts. Precis, jag tänkte komma till det. Förra året så var du med i SM igen. Eller ja, du är med i SM igen nu. Ja. Och du cosplayade ju Sora ifrån Kingdom Hearts 2. Hur känns det att du har gjort en helt ny dräkt? Hur har det känts att liksom arbeta fram samma karaktär på ett helt nytt sätt? Jo, det känns bra. Alltså, Keybladen nu var ju lite jobbigare att göra. Sen så gjorde jag ju inte en plushie sist, faktiskt. Så. Den är jättesöt. Det är en väldigt söt plushie. Din Keyblade. Jag brukar gilla vapen. Ja, vi vill titta på vapen. Jag går och... Fair enough. Då kan jag ju passa på att ställa lite frågor. Får jag? Kolla hur coolt det är. Jag brukar sno gosedjuren. Förlåt. Vad var knepigt med den? Du sa att den var lite knepigare än förra gången. Vad var det som just gjorde den här lite mer svår att göra än den som jag hade förra året? Alla de här. Vad sa du? Alla de här hålen här. Alla hålen och de här. Glasen. Jag vet inte om det syns där bortifrån, men alla i de här små hålen så är det färgat glas, eller färgat plexiglas. Och det är väldigt vackert. Återigen någonting som är väldigt svårt att se på håll. Men Cecilia, vi tackar dig för att du var med i år igen. Och en stor applåd! Inte sno saker. Jag gav tillbaks Keyblade. Men det är så roligt. Så, fusklapp. Yes, fusklapp. Yes. Nu är det dags för Sabina Mangal! リンクジョーカーの力を手に入れた俺にお前は勝つことはできない。カイ君、リンクジョーカーデッキ。小さなリベレーター、マロンのライド。
Kai kun ga donna ni tsuyoku natte itta tte boku wa kono fight ni katsu. Katte reverse shita Kai kun o moto ni modosu nda. Sore ga boku no minna no negai da kara. En jättevarm applåd för Sabina Mangal. Som kan komma lite längre hitåt så att våra snälla roddare kan börja sopa här. Sabina! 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 Nej, hitåt! Kom, kom hit! Ja, skjuta konfetti på allihopa. Hur känns det? Jag vill vara lite festlig så att alla kan vara med och festa lite. Mycket bra, förutom för våra stackars roddare som får stå där. Det verkar inte hända så mycket. Alltså, jag försökte träffa fotograferna, men det gick inte så bra. Jag tycker att det är väldigt festligt i alla fall. Vi får bara ta och prata lite längre medan det tar och sopas lite här. Herregud. Jag kan ju då fråga, börja bakifrån, annars kommer du behöva sopa där fram igen. Nej, men alltså, du får börja här bak. Okej, okay, tar du det här eller? Ja, okej. Okay. Ja, men... Okej. Varsågod. Nu kör vi. Sådär. Nu, mycket bättre. Ja, din karaktär kommer ju från en anime baserad på ett kortspel. Så jag tänkte bara fråga, såg du animen först eller spelade du kortspelet först? Jag såg animen först för att alla mina vänner på Twitter tvingade mig. Fast jag hade inte någonting emot eftersom alla karaktärer är sjukt heta. Och jag vill liksom... Alltså... Jag vill bli ihop med alla karaktärer där. Och det är inte mitt fel. Det är inte mitt fel. De är så snygga. Och han är så sjukt snygg. Jag tar bort den här innan du börjar säga något opassande. Vi har hört att du vill prata massa om din karaktär. Debbie hade skrivit ner en så här viktig fråga. Jag vet inte riktigt vad det stod. Hon är, det är hon som har fusklappen. Det är jag som har fusklappen. Vi måste som sagt prata lite längre nu än vad vi vanligtvis gör. För att... Ja, men... Och sopa. Fokusera. Det jag ville fråga, för jag vet att du är väldigt intresserad. Oh, det var någonting där, förlåt. Av att spela karaktärer och vara väldigt in character. Så hur kändes det att spela just den här karaktären? Alltså ja, för mig är det viktigt att jag har lyckats med att få karaktären i helhet. Både utseendemässigt och lite in character. Och denna karaktären är väldigt god och är alltid på rättvisans sida. Och i och för sig så är jag ganska elak, men jag ville prova att vara lite snäll denna gången.
Och som i videon så försöker då en kille hjälpa sin bästa kompis att bli god med hjälp av att spela kortspel. Så alltså, jag ville hjälpa den söta killen, så jag cosplayade denna karaktären. Det var ett bra svar. Även om vi inte helt har sopat klart än, så kommer det vara relativt fint här snart. Så vi tackar dig så jättemycket för det framträdande. Yes. Ja, det går ganska bra nu. Det börjar se lite anständigt ut. Nästan. Stirra lite på en sån. Kan vi inte ha en sån här inklappning? Kan vi inte köra på det? Förlåt. Nu tycker jag att ni är lite taskiga. Det är vid det här tillfället som jag tänker att vi kanske borde haft två borstar. Ja, faktiskt. Jag tycker med det. Håller du med? 10 borstar. Ja. Det hade gått 10 gånger så fort. Fast ju vet vad man säger. Ju fler kockar, desto värre soppa. Oj, jag har precis... lämna glittret. Lämna, nu, det var inget. Ja! Han kan få en applåd för sitt hårda jobb. Det här var kanske det roligaste som har hänt i SM överhuvudtaget. I alla fall, vi ska gå vidare nu med en kvinna som gillar glitter. Jag koncentrerar mig. Nu så är det dags för Linn Eriksson! When I awoke from my dreamless sleep, I was just in time to witness the end of the world. One day, the light touched me. I knew what it was. It was God himself speaking to me. He told me what I had to do. I was chosen to rescue lost souls and guide them past the end of this world and into the next. I became the savior. Meow, meow, Togo Chow. The legends had told of her coming. Banisher of darkness, bringer of light, redeemer of souls. She'd come at the end of days to guide our souls to salvation. You should know who I am. Or should I say what I am? Lightning, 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 l
En väldigt hjärtlig applåd för Linn Eriksson! Det var ju annorlunda. Jag hade ju sett... Nu hade jag ju sett det här framträdandet under genrepet, men det hade inte Debbie. Det hade inte en fantastiskt kul reaktion när någon gör. Så du gillar glitter? Ja, ju mer desto bättre. Hur fick du för dig att göra en... Där det är väldigt allvarlig och stor och väldigt så här djup och viktig tävling för många. Vad fick dig att tänka dig att du vill göra en skämtsketch? Ja, men det var väl det att eftersom jag gjorde samma karaktär fast en annan dräkt i förra SM och jag gjorde ett väldigt seriöst framträdande ändå, så fanns det inte så himla mycket jag kunde göra, tänkte jag. Eftersom det var ett seriöst framträdande då hade det blivit ungefär som förra året. Men förra året så skämtade jag faktiskt om att ja, men jag kan ju gå upp på scenen och dansa Greased Lightning. Det är ju jättekul liksom, verkligen på skämt. Men så kom jag på det och Sissi hjälpte till att påminna mig. Och jag tänkte ju att, ja men det kan jag ju faktiskt göra. Varför inte? Och det tycker jag du gör helt rätt i. Cosplay behöver inte alltid vara superseriös. Man ska ha kul också. Ja. Debbie, har du förberett några roliga frågor? Du kan hålla den här, jag ska bara gå och hämta en grej. Igen, ja. Jag hade förberett frågor, men först så vill jag fråga, hur har du gjort de här? Ja. För de så spännande ut. Ja, tack. Får jag hålla den också? Tack så mycket. Ja, de här var väl kanske bland det jobbigare på dräkten och de är då gjutna i resin, så här polyuretanhärt. Och det jobbigaste med det var väl kanske när jag skulle göra silikonformarna till dem. För då gjorde jag först skulpterade dem i fimolera och sen gjorde jag formar som jag skulle gjuta i. Och då hade jag blandat fel i silikonet så att det härdade inte riktigt. Men jag blandade till det, lämnade det i mitt rum och så drog jag iväg på Confusion som var i Göteborg. Sen kom jag hem 4 dagar senare. Det hade inte härdat och katten hade satt sig i det där silikonet. Så min katt var dränkt i silikon. Och då kände jag bara, okej, nu har cosplay gått för långt när det liksom blir, när ens husdjur får lida. Ja, det var ju inte så. Medan vi står och pratar lite här, för jag tänkte snacka om sånt som jag gillar. Vapen och sånt. Kan vi få ut de här roddarna? Det var någon som var duktig på sopa här nyss. Ja, sopkille. Kom hit. Så kan vi göra klart det här arbetet medan vi står och pratar med Linn lite. Eller? Ja. Sop. Sop. Sopa, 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 sopa. Ja, medan det sopas och härjas utav som likt aldrig förr. Här är en massa coola vapen. Ja, eller? Jag vet att du är väldigt stolt. Va? Det håller jag med om faktiskt. Jättemycket coolare. Men den här skölden vet jag att du är väldigt stolt över. Du kan få... Ja. Någon kan hålla i den. Ja, precis. Ja, vad ska man säga med jag vet den? Att det var ett väldigt arbete. Med ja, att... det var ett väldigt arbete. Vi går hit bort. Så. Det var nästan som att göra en helt ny dräkt, bara att göra den där skölden, kändes det som. För att den är gjord i 3 olika material, eller vad man ska säga. De större bitarna är i Lionboard, som är typ lite som craft foam, fast från Japan, och så är det lite styvare liksom, så att det håller bättre och man kan göra större saker. Och det använder folk när de ska bygga typ Gundams och sånt. Men den har liksom 2 olika ytor så att det syns väldigt mycket på figuren, den officiella figuren som företaget gjorde. Och då har den liksom en lite grövre struktur här som ser ut som skinn och sen så är det en yta som är målad. Och sen har vi de här grejerna som sticker ut här som måste vara väldigt tunna men också väldigt hållbara så de gjorde i Wonderflex. Ja, och sen svärd känner jag är huvudsakligen i trä. Ja, det är huvudsakligen i trä. Det är faktiskt bara trä och plastic padding. Och om inte annat så är det väldigt, väldigt coolt. Och så är det lite spikar då. Men... Ja, spik. Ja, riktiga spikar. Man ser, här var jag lite dålig på att hamra, men annars gick det bra. Det här ser ju inte ni återigen, så det här går inte för det bättre, för ni kan inte säga att hon har gjort fel heller. Nej.
Men du får ge tillbaka mikrofonen till Debbie. Ni får byta sköld mot Mick. Och så svärd om du får med dig också. Och en jättestor applåd. Och en ännu större applåd för någon som nu kan kalla sig färdig. Jag skulle säga vem det är, men han har en tvillingbror som ser precis likadan ut. Men jag tror att det där är Axel. Yes! Jag hade rätt. Nåväl, vi ska inte stå här och babbla mer, utan vi ska gå vidare till vår nästa deltagare. Ja, vår näst sista deltagare i år är Rebecca Hammare. The end has come. Your demise is imminent. Your mind and body asunder. Running will only prolong the inevitable. I travel across rifts. Surprise me, and I will be very annoyed. This is where I come in. There's a bright side to death. Who's hunting whom? To my world. Demons, warlocks, they're all the same. There is much in this world that cannot be seen by the naked eye. Before this is over, you will be face down in the dirt. I really don't have time for idle chattering. I chase the world's worst creatures to the ends of New Earth. I will, as long as I live. Hellborn wins. I walk between liminal spaces. In this cosmic dance of decadence, all our arms will be twisted collectively. But if sweetness can prevail, and it will, I will be here tomorrow to high-five you yesterday. I fight for the Hellborn! I am Riftwalker! För Rebecca Hammare! Jag måste säga, väldigt bra räddat. Jag förstår att du är mer nervös än någon just nu för att... Ja, olyckor händer. Jättetråkigt att det ska hända nu. Men en stor applåd för Rebecca och en... För det som är viktigt att veta här, som jag tycker är någonting som man måste ha i beaktning just nu, är att Rebecca faktiskt pratar med sin egen mikrofon. Och att kunna hålla rösten, och jag har sett ditt genrep, inte tappa en enda replik, trots att en olycka är framme, en väldigt stor bedrift. Ja, en varm applåd för det. Debbie, du hade fantastiska frågor förberedda. Ja,
fantastiska och fantastiska vet jag inte. Men det är ju du som har skrivit dem. De känns lite passande nu. För jag tänkte fråga ifall några problem hade uppstått under processen av att du gjorde cosplayen och hur du löste dem. För det brukar vi cosplayer vara ganska bra på. Ja, jag har egen mick. Det enda som jag faktiskt har haft problem med, det är staven. Den knäcktes när jag råkade slå den i ugnen. Så det var däremot inte här, så att jag är förvånad att det var där. Men det är det enda som jag tycker har varit krångligt. Den är väldigt häftig. Jag tänkte fråga, för du cosplayar ju Riftwalker från Heroes of New Earth. Ja. Ja. Som är ett väldigt, väldigt, väldigt liknande spel till ett annat väldigt populärt spel som heter League of Legends. Mm-hmm. Varför gillar du Heroes of New Earth bättre än League of Legends? Vad jag vet så Heroes of New Earth har funnits längre och det är inte lika mycket. I och med League of Legends har jag varit gratis från start. Det har inte Heroes of New Earth varit, så att spelarna är mycket mer seriösa. Det är inte så mycket P12 som bara sitter och skriker. Någon av våra fotografer blev väldigt uppspelt över det här faktumet. För ett fantastiskt framträdande och den snyggaste räddningen jag har sett i SM så länge. Verkligen. Tack så jättemycket. Jättestor applåd för Rebecca Hammare. Ja, du får tydligen gå av åt det hållet. Och det är för att vår sista cosplay har lite svårt att ta sig upp på scenen. Det kommer att råddas lite här bakom oss. Innan hon ska vi åka hiss. Hon ska åka hiss. Det är inte alla som får göra det. Så. De håller fortfarande på att fixa det här. Vi får se när de är klara. Det här är som sagt vår sista cosplayare för i år. Efter det så kommer jag att springa, när hon är klar så kommer jag ta domarna, springa iväg, sätta dem lite backstage så att de får prata ihop med oss. Och en 20 minuter ungefär har vi gett dem på att välja ut en vinnare som kommer presenteras direkt här för er. Så inget väntande på någonting, utan det är bara att sitta kvar. Under tiden så kommer jag och Debbie stå här och snacka skit. Svär inte. Ja, just det, förlåt. Ja, nu ser allting ut att vara klart. En jättevarm applåd för vår sista deltagare, Miranda Fondin. Thank you.
Här var det ju lite destruction. Ja, jag kan gå runt. Nu har du din mikrofon så du kan få en mikrofon. Oh, tack. Vad häftigt. Oj, vi hade en över. Wow, jag ses. Ja, nu ska vi se. Hur kändes det där då? Jag är så exalterad så jag vet inte vad jag ska ta vägen. Tror jag. Oj, vad många pärlor. Ja. Yeah. Vad många pärlor. Över 6000. Tyvärr inte över 9000, men nästan. Nästan. So close. De måste ju väga lite, kan man ju tycka. 5,9 kilo väger min klänning. Det är ju typ som ett barn. Nästan. Nästan. Typ två små. Två små barn. Jag tror att hon är lite rädd för mina ögon. Ja. För att hon är väldigt, väldigt... Oj. Hon ser väldigt läskig ut. Jag vet inte om jag vågar prata med henne. Mm. Alltså. Jag skulle ju gärna att du berättade lite om hur ni spelade in videon. Eftersom det var en fortsättningsvideo. Vilket var coolt. Mm. Vi var hemma hos mig. Vi tog en planta från min kompis då, som var Mattias, som hjälpte mig. Och sen Thomas Holm, även känd som Vermilion, hjälpte mig med inspelningen. Det var en cool idé. En varm applåd! Är det någonting som har gått fel på den här dräkten som du skulle vilja berätta om? Ja, du har löst? Jag ska ju fortfarande ha mitt hår kvar, tyvärr. Men, ja, hon är ju faktiskt långhårig hela vägen. Men, ja, som sagt, jag har inte sett genrepet, så jag trodde det var helt del av showen. Yes. Bra räddning där också i så fall. Ja. Som cosplayer måste man nästan alltid vara beredd på att saker går fel. Alltid. Många gånger. Så man ska rädda dem. Och det gjorde du väldigt bra. Annars är min plan också att ta sönder min dräkt, så att... Det gick ju rätt bra. Jag ser ganska mycket pärlor här. Det är lite pärlor. Men inte så mycket som jag trodde det skulle vara, faktiskt. Förlåt. Det är okej. Jag tror vi är färdiga. Ja. Däremot så vet inte jag riktigt vad jag ska prata om nu. Ja, du måste ju berätta vad du cosplayar som. Bra fråga. Jag cosplayar som Medusa från Pet Shop of Horrors. Då kan vi också säga en liksom lite tillräckligt. Men jag vet vad ni kan se. Nu tänker jag vara fram och dra. Hon har typ ormskinn. Jag vet inte, målat på benen. Jag vet inte om ni kunde se det, men det är väldigt tufft. Jag tror inte de kan se det. Nej, jag tror inte de kan se det. Men det är en cool detalj, tycker jag. Yes, då tackar jag för mig. Tack, tack. Så kan du kolla vad Kim är. Ja. Kim! Var är Kim? Titta! Det gick bra! Varsågod. Tack så mycket. Då har jag varit och lämnat av domarna i deras loge där de under ungefär 10 minuter kommer få överlägga om vilka våra tre vinnare är. Nej, men inte kolla Facebook nu. Nej, men vi skickade sms till mig. Oj! Ojsan! Vad hände med Axel? Du kan ju uppenbarligen inte det här. Han vill inte sopa längre. Betyder detta att tantan inte duger? Tantan hade precis sönder din sop. Ja, i och för sig. Sant. Så vi välkomnar tillbaka Axel. Jag tror allvarligt att han har fått mer applåder än våra cosplayare fick. Så han gör ju något rätt. Men ja. Medans Axel sopar. Så tänkte vi fylla upp den här tiden medan domarna överlägger. Men prata lite om SMs då före detta och ja, framtid. Men först så vill jag bara påpeka, vilken fantastisk show! Förlåt. Ja, det är okej. Den var ju bara för cool. Det här
syns att de är bäst i Sverige. Ja, det är jag väldigt villig att hålla med. Det är en otroligt häftig show vi har haft idag. Bland de snyggaste dräkterna jag har sett, bland de häftigaste stage performances jag har sett. Jag är väldigt glad att jag inte sitter i domarstolen just nu. Ja. Du kan sopa dem också. Du kan sopa dem också, hon har flera tusen till. Eller i alla fall några hundra. Nej, skjut, du ska träffa fotografer, det här är som ett spel. 10 poäng! Det var han som fick sopskyffen i ansiktet förut också, så det... Fantastiskt. Ja, nu kan du få prata. Får jag prata nu? Nu ja. Får du. Vi byter sida. Så. Han har tagit över här. Det... Ja, SM. Cosplay SM. Nej, den där. Kan vi släcka ner de andra en snabbis? Nej, skitsamma. Jag tänkte att vi kunde få så spotlight och grejer. Det hade varit jättehäftigt. Och så vänsterspott. Ja. Tack. Kan vi få en spot här kanske? Nej, just det. Nej, vi ska inte vara såna. Nej, vi ska faktiskt prata om SMs framtid. För i under 3 års tid nu, de 3 åren som har gått, så har SM existerat i samma format. Man har kvalat in genom att vinna tävlingar på andra konvent. Alternativt att man vinner som en, blir framröstad som en bubblare, alltså en som ni i publiken röstar fram. Alternativt att man blir vald av någon cool tidning som vi vill ha in sponsorskap ifrån. Men vi kommer framöver att förändra det här lite grann. Och vi tänkte att det här är en passande tid att prata lite om det som kommer hända. Så det som kommer ske framöver är att vi kommer dra ner mängden konvent som man har kval på. Istället för att det sker lite överallt runt om i Sverige på allt från stora konvent till lite mindre konvent, så har vi istället valt att satsa bara på de större konventen. Anledningen till det här är för att många av Sveriges största och bästa cosplayer åker bara på de större konventen, vilket gör att vissa konvent, till exempel Närkons sommarkonvent, då har man eliten som tävlar och alla är på plats. Men på de mindre konventen så kanske det bara är en eller två duktiga som är där. Vilket gör att det blir väldigt konstigt utspridd kvalitetsbedömning på varje konvent. Och det här vill vi försöka gå ifrån så mycket som vi kan. Samt att vi vill få det att kännas lite exklusivt att vinna de här platserna direkt. Vi kommer även att ha bubblare i någon sorts utsträckning. Det är inte helt spikat hur, om den omröstningen kommer att se ut. För att tidigare år har det varit väldigt mycket så kompisröstning som vi vill försöka undvika. Men, Debbie, vad kommer vi göra med de kvarvarande 6 platserna? Istället så kommer vi ha en utvald kommitté på Cosplay SM, eller CSM, som kommer handplocka finalisterna som vi känner, eller som de känner, förtjänar att tävla och representera Sverige i Cosplay SM. Det här innebär är att vi kommer försöka sammanställa en lista på alla Sveriges cosplayer. Alla Sveriges cosplayer. Vi kommer kika på dräkter man har gjort tidigare. Dräkter man har gjort, vad man har vunnit. Om man har vunnit. Om vi kan se en tydlig ökning i vilken kvalitet av dräkter man har och så vidare. Vi kommer alltid då kolla på ett helt år. Det här betyder till exempel att för de som, några som jag känner, som cosplayer, som jag sett flera gånger, som gör väldigt snygga dräkter. Det är väldigt, väldigt, väldigt bra saker. Men ingenting som är så här, som man vinner med. Men de gör en sån här dräkt till varje dag på ett konvent. Och då har de en ny dräkt varje dag på varje konvent över hela året. Och de här människorna, jag vet ett par som jag kan räkna upp på händerna med. Jag tänker inte säga några namn för att då kommer ni bara sitta och bara, yes, men jag vet ett par som jag faktiskt skulle vilja se om de satsade på en dräkt. Om de var med i SM. Vad kan de leverera? För de vinner liksom inte och de kanske hade förtjänat det ibland. Så vi vill ge dem chansen.
Vi vill också flytta bort fokus bara från anime-komment. Vi pratar om alla Sveriges komment. SM kommer att skicka ut representanter som åker både på saker som Gothcon, Leancon, GameX eller till och med Dreamhack. För att få en så stor bredd av cosplayare som det bara möjligt kan. För Sverige har väldigt många jätteduktiga cosplayare som vi känner att vi ofta missar. Och det är ju himla tråkigt. Så vi vill verkligen kunna få en överblick av hela Sveriges awesome cosplay-scen så att de absolut bästa kan få tävla på cosplay-SM. Nu har vi snackat ihop oss lite om så här händelser. Det är nämligen så att som många vet så har vi utannonserat några av dem som har kvalat in redan till cosplay-SM 2015. Det är än så länge Lotta Lundin, Andrew Modig som sitter här i publiken. Kvalade på Närcon respektive Confusion. Vi har även haft ett kval på Kultcon. Där är inte ännu utannonserad, men där vann Sabina Mårdenkrantz. Hon står där och bara kör. Det är de sista cosplayarna som kommer att ha kvalat in från något konvent det här året. Till 2015. Men det finns en till cosplayer som har blivit nominerad enligt det nya systemet. Han heter Henrik Pilerud. En varm applåd! För de som har varit på till exempel Leancon, Gothcon eller nu senast GameX kanske känner igen honom som hans Blood Marine Space Marine. Så faktiskt var den dräkten som fick oss att tänka över exakt hur cosplayen ser ut. Verkligen. För när vi pratade med honom så skulle han ju aldrig åka på någon anime-komment liksom. Det var inte vad han ville göra. Och då skulle han inte fått kvala. Och då skulle vi aldrig haft honom på den scenen, vilket vi ser jättemycket fram emot att få göra. Nu kände jag att det vibrerade i min ficka. Jag ska kolla vad det är. Ja, så att när vi insåg att vi skulle förlora en sån fantastisk cosplayare så insåg vi att det finns ju säkert flera fantastiska cosplayare som vi inte har en aning om. Och det vill vi ju ha. Vi vill ju att alla bra cosplayare ska komma hit. Så då satte vi oss ner och diskuterade fram den här förändringen som jag verkligen tror kommer bli jättebra. Så vill man vara med i cosplayen framöver behöver man alltså inte satsa på något specifikt konvent, satsa på att jobba med och göra den coolaste dräkten bara dit, utan vi kommer hålla koll på vad som händer runt om i cosplay Sverige. Så se bara till att göra riktigt grymma cosplay, så skulle vi väldigt gärna vilja se er på den här scenen. Och på tal om den här scenen och sånt, har du någonting du kan babbla om medan jag springer bak? Väl komma på någonting. Ska jag springa bak annars? Du är mycket bättre på att babbla än vad jag är. Jag kan babbla om du vill. Kan King babbla? Han är mycket bättre med. Ja, det är faktiskt helt rättvist. För att förra året så gjorde jag exakt det här. Och inte så här, lite så här, kan du babbla? Utan jag sa bara, Debbie, prata om komment. Och så gick jag. Vilket var fantastiskt kul. Ja, babbla kan man göra. Det är bara för att babblande skull. Och det är dessvärre det jag måste göra. För att det enda vi gör just nu är att vänta på våra domarbeslut. Vissa av er känner mig, vissa av er vet att jag har varit på konvent väldigt, väldigt länge. Jag har varit med och åkt på konvent i 11 år nu. Samt arrangerat i ungefär 8. Och jag skulle vilja prata lite om det jag har sett just med cosplay. Hur det har förändrats otroligt mycket. Speciellt sedan jag började. När jag började så hölls konvent för ungefär 50 personer i en biograf i Hagsätra. Man kollade på anime, slut. Det var liksom inget mer, vi var bara där för att titta på japansk tecknad film. Och på det första konventet jag någonsin var så var det 3 cosplayare. Det var en kille som cosplayade som Sephiroth från Final Fantasy 7. Med en dräkt han hade köpt. Det var det coolaste jag hade sett. Han vann. Det var en av arrangörerna, Simon Lundström, en otroligt viktig figur för Manga Sverige som det ser ut idag. Mannen som inte blev fälld i det så kallade manga-målet. En stor applåd för svensk lagstiftning.
Han cosplayade Kita Kita farfar från Mahojin Guruguru. Ja, var det någon som visste vad det var? Nej, inte alls. Och till slut en person som cosplayade ninjan från Metal Gear Solid. Och som vi alla vet är ninjan osynlig. Samma inte där. Och nu står vi här och har... Är du klar? Är du färdig? Nej, jag ska snart. Har vi tre vinnare? Det har vi! Då skulle jag, innan vi presenterar vinnarna, vilja få upp alla våra domare på scenen. Nu landade en kamera. Domarna, ert jobb har inte varit kul. Ni kan få komma och ställa er här borta. Vi ska fylla på lite här med lite fler folk. Du kan få stå lite närmare linjen här, för du ska få prata om det. Utöver det så har vi även haft ännu viktigare personer. Vi skulle vilja ha upp alla våra deltagare på scenen. En enormt varm applåd för våra 9 cosplay-deltagare. Det här kan ta en liten stund till grund av att ni såg ju en av dem behövde hissas upp på scenen. Vi vet inte om hon fortfarande behöver göra det. Men medan vi står här och de kommer upp och ni fortsätter applådera så ska vi tacka lite människor. Först och främst, jag vill tacka Närcom som låter oss vara här, som har hjälpt oss med sponsring och som har verkligen gjort stöd här. Vi vill även tacka våra otroligt duktiga tekniker. Det är bra, flasha lite för er själva, det förtjänar ni. Som i sista minuten har fått hjälpa oss att styra upp det här otroliga eventet. Vi vill tacka, vad heter mässan? Stockholmsmässan, för att vi ens får vara här och göra grejer. Vi vill tacka Mai som har varit en otroligt hjälpsam och rolig grupp att arbeta med. Men som sagt, vi vill tacka alla våra cosplayare och deras assistenter som nu fyller den här scenen. Vi ska ställa sig åt sidan så ni får se allihopa. Vidare vill jag personligen att vi får upp alla människor som har verkligen jobbat med det här. Alla tekniker, fotografer. Okej, ni får sitta kvar för ni vill ta bilder. Jag tror att vi kommer nu. En stor applåd med all... Spring iväg. Det blir en sån här väldigt spännande walk över scenen. För nu är det dags. Linnea? Ja? Alltså jag skämtar inte när jag säger att det här är det värsta jag någonsin har gjort i hela mitt liv. Kom till mig. Tack. För nu låter jag ord... Nej, Linnea, du kan få stå vart du vill. Det mår bra där på scenen så att du syns när alla måste titta på dig när du säger hemska saker. För du har nu äran att presentera våra 3 vinnare i cosplay-SM. Innan vi gör det, innan vi verkligen går vidare, så är det så att vissa kanske vet om att det skedde en budgetnedskärning i cosplay-SM, vilket gjorde att våra prispotter behövde sänkas. På grund av att ni har blivit så otroligt många på det här konventet, så många som har kommit hit, visat sin kärlek för cosplay och betalat pengar, så har vi kunnat öka det här. Så jag kan gladeligen presentera att vår 3:e pristagare, likt förut, kommer få 1000 kronor i presentkort som vi kommer införskaffa så fort vi kan. Det här är för att vi visste först idag exakt hur mycket pengar vi hade. Så, och ingenting uppe på söndagen. 1000 kronor. Vår andra pristagare kommer få 2000 kronor. Och vår första pristagare 5000 kronor. Och med det skulle du få säga vilka som får de priserna. Varsågod, Linnea. På 3:e plats. Josefin Slårafoss som når necromancer. Vi hade gärna gett en pris, men vi har dem som sagt inte. De existerar ju inte än. Det kommer fina priser. Fortsätt. Ja. Andra plats. Lim som Lightning. Ja.
Flowers? Jag vet inte, de slängdes ut. Vem la blommor där? Luras sådär. Och första plats i årets cosplay-SM. En bra motivering. Det här, vi har dömt dräkter, vi har dömt likhet, dömt. Vi har dömt framträdande och vi tyckte att det fanns, alla dräkter var sjukt bra och alla framträdande var bra. Men det fanns en dräkt som vi tyckte nailade alla de här tre på ett riktigt bra sätt. Så en stor applåd till Martina som filmar! Varm applåd för våran vinnare i Cosplay SM 2014, Martina Edsman! Och innan corona ringer för mycket, innan alla tar och lämnar vår plats här, så vill vi tacka alla deltagare, alla inblandade och speciellt ni publiken för att ni kommit hit och tittat. Vi från Cosplay SM 2014 tackar för oss. Ha en fortsatt trevlig kväll.